Hej. Den 2 september så åker jag till Mellanöstern. Jag har varit i Israel förut, men aldrig Palestina. Och på något vis så känns det som en plikt och en uppfordrande uppgift för alla socialdemokrater runt om i världen att just nu försöka förstå, lära känna och göra minsta lilla vi kan för att få slut på konflikten. Israel behöver fred, Palestina behöver en egen stat och de behöver vår solidaritet. Så att jag åker ner för att träffa både presidenten i Palestina, många kvinnor- och människorättsorganisationer. Jag vill se muren med egna ögon. Jag vill prata med våra systerpartier i Israel om vilken roll som jag tycker att socialdemokratin måste ha. För vi är trots allt ett parti bland få som har kontakter både i Israel och i Palestina. Så att jag hoppas jag har mycket spännande både att lära mig själv men också att bidra med i debatten om denna konflikternas moder som vi alla hoppas någon gång ska få ett värdig lösning både för Israel och Palestinas barns skull. Men vi hör av oss och rapporterar från resan. Hej då!